eye view. You should grow feathers and see this too. Hej allihopa och välkommen till en ny video. Och idag så ska jag göra en efterfrågad video. Och det är en Snapchat Q&A. Och jag har fått in några frågor här. Om ni undrar så här, så det här är inte min mobil, utan jag spelar in med min, så jag kan inte öppna Snaps medan jag spelar in, så det blir lite svårt. Så jag har några frågor här. Den första: okej, Stella frågade häst eller hund. Och jag tror att jag skulle säga hund, för att det är det jag lever med liksom. Min hund här håller på och springer och försöker få mig att kasta henne sten som kan springa efter den. Men jag tror att jag skulle säga hund. Men på andra plats kommer häst. Här kommer den från Jolin. Hur känns den... Men åh! Ebba, sluta nu! Hur känns det nu när du har gått ur med din... Åh. Gå! Låt mig vara. Stella frågade om hur det känns nu när jag har gått ut med min sexuella läggning. Och jag har sån himla lättnad. Alltså jag känner mig som en mycket gladare person. En lättnad helt enkelt. Det där var en väldigt snabb snöp, men såg vilket är mitt favoritland och favoritchoklad. Och det var från Amanda. Jag tror att jag... Min favoritchoklad är nog salta mandlar. Och favoritland så tror jag... Grekland eller någonting. Jag fick tyvärr inte så många videos. Till nästa Snapchat Q&A får ni jättegärna skicka mer videos. Favorit YouTuber just nu tror jag är Therese Lindgren. Hon har varit det länge, förutom när hon gör sina app-videos som är så jäkla tråkiga. Och vad som fick mig att börja med YouTube... Här har vi en som heter Skådisen. Om det är många som vet att jag är biologisk kille. Nej. Det är inte vanligt. Eller. För mig själv så ser jag inte. Eller så skulle jag. Ifall jag såg mig själv på stan. Så skulle jag inte tro att. Och hon är biologisk kille, utan... Nej, nej. Nej, men det tror jag inte. Nej. Vad vill du bli kallad, kille eller tjej? Okej, just det. Det här har jag glömt berätta, men... Nu är jag en tjej. Och jag och min pronomen är henne och hon. Vad gillar du mest med Liseberg? Jag tror att jag älskar höjder. Så jag gillar atmosfär och helix och lite allt möjligt sådär. Så jag tror det är mest höjdgrejer. Absolut inte snörgrejer. Och ska ni PS, sluta aldrig med att göra du bäst. Tack! Vad ska du heta i framtiden? Jo, jag tänker byta namn till Victoria. Sen, det här är inget bevis för det är bara en chatt. Men posar du när du tar kort? Och ja, det gör jag. Hej, hej. Min fråga till dig är... Vad är din favorithögtid? Ja. Min favorithögtid tror jag är... Egentligen så har jag nog ingen favorithögtid sådär, utan
Men om jag måste välja så tror jag att det blir julafton. Ja. Den här videon blev jättekort för att jag fick inte in så många frågor. Alltså det var jätte efterfrågat, men det var nästan inga som skickade frågor, så den här videon blev jättekort. Så jag tänkte att jag lägger in min nuvarande Snap Story in här, som kommer nu. Jag älskar verkligen den här linsen. Kolla vilken skillnad det blir. Hej! Det blir nog bättre kvalitet utan, men med den så ser ni inte alla mina fula grejer på i mitt ansikte, typ finnar och sånt. Man ser löjligt opererad ut den här. Näsan är jättesmal, små fina kinder. Typ eyebrow lift, cheekbones, lite lippe. Men hoppas att ni tyckte om den här videon. Och glöm inte prenumerera, gilla och dela mina videos. Så hörs vi i nästa video, ni. Puss på er!